älgar. Ja. Varför har de kommit hit? Jag tror de har gått vilse. Under fredagsmorgonen irrade två älgar runt på Södermalm i centrala Stockholm. Första larmet kom in till polisen vid 05.30-tiden. Och strax innan klockan 9 på morgonen hade älgarna skjutits ihjäl av kommunjägare vid Bläcktornsparken. Stockholms stad beslutade att avliva älgarna som en skyddsåtgärd. Är det älgar? Ja. Varför har de kommit hit? Jag tror de har gått vilse.